otrolig. Nej, men du var otrolig. All right, välkomna hit, första gångs väljare. Tack så mycket. Alltså, det här är det som jag är mest sugen på av allting. Unga människors hjärnor. Det är liksom det, alltså det är det bästa vi har. Ja. Nej, kul att höra. Ja, kul att höra. Amina. Khalil. Khalil. Yes. Ahmed. Ahmed Afko och Amina Laskar. Välkomna hit. Tack så mycket. Ni ska alltså rösta för första gången. Yes. Ja. Känner ni yeah man eller känner ni I don't give a f-? Alltså, hur känns det för er? Alltså jag vet inte, jag har inte kollat än. Jag är på väg dit. Men jag ser ju mycket sociala medier, man hör mycket på tunnelbanan, skyltar och sånt. Men jag tror alltså det ska bli kul faktiskt. Ja. Jag har velat rösta, alltså jag var liten, jag brukar följa med mina föräldrar och sådär. Ja. Till så här lokaler och sånt. Så det ska bli kul. Mm. För mig är det känns lite, jag är lite kluven på vad jag ska välja, vilket parti jag ska rösta på. Ja. Men det är klart att jag ska rösta. Ja. Det är så det känns. Mm. Amina? Jag är taggad. Ja. Alltså jag är taggad på hela så här valrörelsen, alltså allting, bara så här se, för att det blir en helt annan så här känsla i bara liksom den politiska kulturen, om man säger så. Mm. Så att det blir kul att se, men också taggad på att se hur många, eller bara engagera andra unga till att rösta också. Skulle ni säga att ni identifierar er som en politisk person? Ja. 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 Hur då? Ja. Eller jag i alla fall kan jag säga. Jag har en förening här i området som heter Tensta flickorna, och vi är fett så här, alltså vi gör jättemycket för området och för barn och ungdomar och så, och det känns som att vi blir politiska då. Mm. Eftersom att allt sånt där har egentligen med politik att göra. Kul, ja. Så även fast vi kanske inte tänker på att vi är så här politiska människor, så blir det ändå så, fattar du? Mm. Så ja, typ det tänker jag mest på. Mm. Ahmed? Ja, jag och Mina är ju med i samma ungdomsråd i Upplandsbro. Så där är det lite, där blir det lite också lite mer kanske politiskt än vad en förening. Vad är ett ungdomsråd? Ja, vad är ett ungdomsråd? Ja, Upplandsbro ungdomsråd i alla fall. Vi är en styrelse som består av 14 ungdomar just nu. Och vi verkar nästan som ett språkrör mellan ungdomar och politikerna i vår kommun. Så att vi arbetar för att föra dem närmare och stärka bandet däremellan. Men det är inte partipolitiskt? Inte partipolitiskt. Vi är obundna, både religiöst obundna och partipolitiskt obundna. Får ni betalt? Nej, ideellt. Vi är ideellt. Okej, I'm gonna look into this. Det är klart att ni ska få betalt. Men kommer ni liksom från politiska hem? Har era föräldrar en politisk bakgrund? Nej, inte mina. Nej. Nej, alltså mina föräldrar har alltid varit väldigt så här, verbala i just här i tal om politik. Och det har alltid varit liksom viktigt att man ska rösta på valdagen, så går man till vallokalerna och så. Men en politisk bakgrund, nej. Nej. Utan det är bara liksom det egna intresset. Ja, mm. Inte mina heller. Nej. Men jag menar inte partipolitiskt, utan liksom det finns ett, om det har funnits ett intresse och samtal hemma. Aha, jo, ja då, jätte. Ja, det finns. Detta jag menar. Ja. Jo, men det finns. Ja. Mm. Det händer väl ofta så här, aktuella frågor. Mm. Det här med NATO till exempel. Mm. Och helt hemma hos mig var det i kaos. Det var så mycket som hände. Alla var helt plötsligt pålästa om NATO och vad som händer om vi går med eller inte och så. Ja. Vad är det för, liksom, under er uppväxt, vad är det för politiska frågor ni har pratat om hemma? Hos mig har det varit väldigt mycket om jämlikhet. Mm. Mellan liksom, oavsett om det är tal om ursprung eller ekonomisk situation, socialt utanförskap. Sådana frågor har varit liksom, väldigt stora. Även utbildning och så. Ja, det är lite samma för mig också. Ja, Amina. Vi pratar mycket om så här, om någonting har hänt, typ så här, och mycket åsikter och så där. Vi har jättemycket åsikter i min familj och ingen är rädd för att säga vad den så här, tycker och tänker och sånt. För vi har jättemånga sådana där diskussioner hemma. Och oftast det blir så här, det handlar om så här, politiska saker. Fast man tänker inte på det. Nej. Men det är liksom, det känns som att det är självklart för er att rösta. Ja. Och era föräldrar har alltid röstat. Yes. Mina i alla fall. Ja. Har ni varit med dem i vallokalen? Du sa att du hade varit, jag menar. Har ni varit med dem när ni var små? Jag har det i alla fall. Mm. Både mina föräldrar och sen mormor också.
Nej, jag har inte varit med. Jag har äldre syskon, så de har följt med. Ja. Men hur är det bland era vänner? Alltså nu jobbar ju liksom, ni är ju lite, ni är liksom i the political business på ett sätt, men skulle ni säga generellt bland era jämnåriga kompisar, ska de rösta? Hur går snacket där? Jag kommer tvinga mina vänner rösta. Alla måste rösta. Det är ett måste. Mm. Men jag tror alla tänker samma som jag. Alla vill rösta. Och jag tror alla fattar, eller de runt mig, fattar hur viktigt det är också. Mm. Hur får de att rösta då? Vi kan gå tillsammans, alltså till lokalen. Eller det är väl ingen så här bestämd tid man måste gå, eller? Nej. Alla kan väl gå. Ja, vi kan gå tillsammans, typ. Mm. Gå och käka efter eller någonting, fan vet jag. Göra det till en grej, typ. Ah. Man gör det till en högtid. Typ klä upp sig. Det är ju ganska många som gör på valdagen. Det är så mysigt. Men hur, alltså, pratar ni? Alltså, jag tänker att politik är ju en sak att prata om. Mm. Jämlikhet, liksom. Mm. Rasism, mera. Men liksom, pratar ni om partipolitiska saker med era vänner så att ni vet vad de olika partierna står för? Ja, delvis. Men jag tror att det generellt sett så finns lite så här okunskap mellan just här skillnaden. Det är ganska typ hyfsat lätt för många av mina vänner i alla fall att förstå så här höger-vänster-grejen. Mm. Men också att det på senare tid har blivit lite diffust, och det märks också att många av mina vänner i alla fall fortfarande är osäkra på vad man ska rösta på. Så att även fast det är självklart för mina vänner att man ska rösta, så finns det också en oro som ligger i det här frågan om vad man ska rösta på eller vad man står bakom. Vad tror ni är det som gör era kompisar osäkra på vad de ska rösta på? Är det att partierna är otydliga eller att de själva inte vet vad de tycker är viktigt? Jag tror det är otydliga. Eller, jag tycker själv att det är otydligt. Typ så här, det snackas ju mycket om att partier säger en sak och så gör de något helt annat. Så man fattar inte typ så här, vad står den för på riktigt. Mm. Så jag måste läsa mer om det. Men tror ni att det är viktigt? Alltså, tror ni att svaret på era frågor är att läsa i partiprogram? Mm. Jag tror det. För mina vänner är det mer kunskap om det. Kunskap om valet och vad politiken är. För jag, vännerna utanför i ungdomsrådet, det är självklart för dem. Men vänner i skolan däremot, det är en helt annan sida. För där, för i mitt program, jag går naturvetenskapliga programmet, där har vi knappast några samkurser. Mm-hmm. Och jag minns att min lärare här om dagen sa att min klass inte är så koll på den politiska skalan, vad höger och vänster innebär. Mm. Och när vi pratar om det så här nutidshistoria i Sverige, så kan det lätt bli lite några frågor kring det liksom. Mm. Det känns ju nästan lite skrämmande att man inte har koll på höger och vänster sidan. Ja. Men vad, hur skulle ni liksom, om ni har kompisar som bara, jag kommer inte rösta, hur övertalar ni dem? Du verkar ju ändå ha liksom tvång som strategi, det gillar jag. Man förklarar varför man måste rösta. Eller typ så här, om man inte röstar så får någon som man inte vill ska vinna fler. Alltså så här, fattar du? Hellre rösta på någonting. Mm. Ja. Säger ni likadant? Mm. Ja, alltså jag tänker lite samma. Just det här att det är viktigt att föra fram vikten av att använda sin egen röst. För att man, när man själv inte använder sig av sin rättighet, så kanske det finns någon annan som kommer utnyttja att man inte har yttrat sin röst. Exakt. Och då utnyttjar de den tystnaden istället till sin fördel. Men när ni tre ska välja parti, vad är det för, vad är det som är viktigt för er att det partiet representerar? Ungdomar och barn och sånt där tycker jag är fett viktigt. Och sen så här, immigration och sånt där, vad de tycker om det, tycker jag också är viktigt. Men speciellt så här, skola och sånt där. Mm. Ja, jag håller med. De frågor som, för mig är det så här frågor som påverkar mig, som är ganska viktiga för mig. Så frågor som påverkar ungdomar, utbildning, bostad nu när jag är över 18. Mm. De börjar tänka så. Så det är lite sånt som jag tänker på. Mm. Amina? Precis. Alltså också det här, det jag har tänkt på har ju utvecklats lite över åren beroende på vad som påverkar en själv. Mm. Nu när man kommer upp i åldern och lite här med bostad och sånt. Men generellt sett vill jag ha, liksom, eller det partiet som jag ska rösta på måste matcha min människosyn. Och mina värderingar. Och sånt. Men just det här ungdomsfrågan, för någon som är 54 kanske inte kommer driva ungdomsfrågan om fritidsgårdar exempelvis. Mm. Eller hur det är att vara ung i
låt säga en förort. De frågorna är liksom, det blir våran fråga att driva. För att man själv har en annan insikt i det. Och sen framför allt hur partiet får med den, liksom, hela den svenska befolkningen och kan räkna inte bara ett visst område som svensk befolkning, utan kan se till alla Sveriges områden och verkligen behandla dem som sitt folk, som de man vill representera i politiken. Ni säger att ungdomsfrågorna och bostadsfrågorna är viktiga för att ni relaterar till de frågorna. Men har ni också frågor ni tycker är viktiga som inte direkt berör er? Vården. Det, jag är inte akut liksom, behov av vård hela tiden, men just vårdfrågan är ändå viktig för att det är så många andra som påverkas av det. Och man vet aldrig när dagen kommer när man själv är i behov av vård. Tycker ni att partiledaren är viktig? Nej, typ inte. Är det inte så att det ändå är någon som har skrivit vad den ska säga, eller? Who knows? Jag vet inte, men jag tycker inte det är så viktigt. Det är väl mer partiet som är viktigt, eller? Jo, jag håller med. Jag tycker som att det har väl, det är partiet som har ett politiskt program. Och det är väl det som alla politiker vi har som följer det. Men sen kan man självklart ha en egen tolkning utifrån det. Men jag tror att det viktigaste för mig är partiet. Vad menar? Ja, alltså jag håller inte helt med. För att när jag liksom, även fast jag tänker att partiet är ju det man röstar på, så blir det också, alltså representanten eller partiledaren, det blir ändå ansiktet utåt och det kan vara på både gott och ont. Den styr liksom retoriken, den styr jargongen om man säger så. Det är partiledaren som man ser i många debatter, så att den blir liksom det här fönstret in i politiken, så att det måste också... Ja, och fönstret ut också. Precis, fönstret ut. Så att jag tycker ändå att det är relativt viktigt just att se vilka förmågor som en partiledare har. Vad hittar ni information om partiet? Alltså förutom då att läsa deras liksom partiprogram. Tittar ni på debatter? Pratar ni med liksom politiker? Jag pratar inte med politiker, men det som jag sa innan, alltså fett mycket på sociala medier. Och sen typ man ser en länk, man trycker på den, man hamnar på en annan länk och sen en annan länk och sånt där. Reklam, fett mycket reklam. Men det är därför jag blir så osäker på om det är sant eller inte, för det är så mycket reklam. Och på reklamen så vill man ju att det ska alltså se bra ut. Så, Så jag har ändå lärt mig mycket av valkompasser. Att svara på frågor. Precis, svara på frågor, vad man själv liksom tycker, och sen också läsa hur partierna ställer sig till de frågorna. Men sen också så här, kolla på agenda till exempel, liksom olika debatter, partiledarsamtal, sådana saker. Hur är det, för ni går ju på gymnasiet allihop. Jag har tagit studenten. Ah, grattis. Tack. Men pratar ni politik liksom i, alltså partipolitik i skolan? Nej. Eller liksom politik generellt kan man nog säga faktiskt. Det händer väl att man pratar om det i vissa kurser man har. Om man har samhällsvetenskap, då händer det att man pratar mycket om det, ofta det. Men sen, man går ju 3 år i skolan, gymnasiet. Så det är ju bara, den kursen håller bara 1 år. Och därefter så är inte de här kunskaperna man prioriterar, för det är bara att plugga in, klara. Du ska kunna periodiska systemet. Exakt. Typ. Men du pratar inte med dina klasskompisar på rasten eller efter skolan eller liksom, det är inte någonting som alltså speciellt nu inför valet, att ni har liksom ett pågående samtal om valet. Häromdagen faktiskt så satte vi en rund cirkel och gick igenom valkompassen tillsammans och bara så här försökte diskutera lite hur det blir nu i valet i år och så, och vad man ska rösta på, så här frågor. Så det händer väl att det är, när det är väl så här nu i år kanske lite mer än vanligt. Skulle ni säga att det finns för att ni ska rösta, eller vad som är avgörande, finns det ett avgörande ämne för er som är det, liksom det som ni brinner för? Alltså till exempel invandrarfrågan eller feministiska frågor eller vården. Är det någonting som är så här, det här är det absolut viktigaste för mig? Jag tycker invandrarfrågan och alltså så här i förorten där jag bor, där jag är född och uppväxt.
Alltså, ja, det tycker jag är viktigast. Vilken slags invandrarfråga är du intresserad av? Typ så här, vad man gör med invandrare, alltså hur man gör för att de ska integrera sig, alltså vad de har för möjligheter och såna här grejer. Tycker jag är fett viktigt, men alltså inte bara ta in så många invandrare, men också inte att använda det som en ursäkt att inte ta in, fattar du? Mm. Eller det är fett svårt att säga, nu någon kommer se den här videon och bara säga, oh my god, kolla vad hon säger, fattar du? Så jag vet inte, men... Jag tycker du är tydlig. Ja, ja. Och ni? Jag menar. Har ni någonting? Alltså jag tror inte att jag har en specifik fråga. Du har tusen. Jag har tusen frågor. Vilka är det då? Dels, alltså, men... Mycket är centrerat kring framtid och jämlikhet. Att framtiden, hur gör vi med klimatet? Hur gör vi med den här liksom generellt osäkra känslan som nästan ligger över hela världen just nu med vad som händer på olika platser i världen? Hur gör vi med, ja men bara segregationsfrågan blir också en framtidsfråga. Hur får vi in fler ungdomar att bli delaktiga i samhället? När forskning visar på att det finns vissa strukturer som liksom blir ja men, hinder för delaktigheten. Men också den feministiska frågan blir också för framtiden. Mm. Hur blir min framtid som kvinna i Sverige? Hur blir andra kvinnors framtid i Sverige? Mm. Ja, jag har lite med. Det kan vara svårt att välja. Men jag tror att, eller för mig är det mycket jämlikhet och demokratiska rättigheter. Mm. Det är liksom det viktigaste. Jag menar, det är väl bara bra att ni känner att ni inte kan välja, att ni har saker som ni brinner för. Mm. Men känner ni att ni liksom, som ungdomar i Sverige, att ni är i en position där ni faktiskt kan påverka? Inte bara med er röst, utan generellt? Ja, jag känner det i alla fall. Hur då? För jag märker att det är typ jag gör med min förening då. Mm. Jag gör skillnad på, och jag märker typ att folk ser oss och sådär. Men samtidigt ibland känns det som att folk typ så här låtsas. Så här låtsas bry sig. Men... Och vilka är de folken? Alltså folk med högre positioner i typ även företag eller... Sedvitt tidningar och såna här grejer. Alltså att de låtsas bry sig om just din organisation eller generellt? Generellt. Alltså låtsas bry sig om... Mm. Att det är viktigt, alltså det vi gör och sådär. Hur tänker du att din organisation kan påverka framtiden? Typ om vi snackar om, alltså, eller hur viktigt det är om att rösta till exempel. Bara att lägga ut på Insta så här, glöm inte att rösta. Bara det tycker jag är så mycket skillnad. För jag själv märker ju det när jag ser typ så här, vi ser någon kändis lägga ut så här, glöm inte att rösta. Jag säger, oh my god, ja, jag måste rösta, fattar du? Så bara sådana här små saker tycker jag är fett viktigt. Mm. Skulle ni säga att sociala medier, om till exempel kändisar, att det påverkar ert politiska engagemang, alltså om vad den personen lägger ut och har för politiska åsikter? Ja, det tror jag att det gör, definitivt. Mm. Jag tror att för många unga speciellt, förstagångsväljare, finns det många man ser upp till som man följer på Instagram, för det är där många unga är. Mm. Och om det är någon som faktiskt är samhällsengagerad, och säger att nu är det val, så här, påminner det. Det kommer definitivt ha stor inverkan på en själv. För att det här är en idol, det här är en när jag ser upp till. Och om hen gör det här, då kan jag, det är liksom en väg in. Mm. Mm. Känner ni er, vet ni vad ni ska rösta på? Typ. Så mellan två för mig. Jag tror det är samma två. Mellan två typ. Vad är det ni står, ni ska inte säga partiet, men, eller partierna, men vad är det som blir avgörande för er i valet? Alltså just när ni ändå vet vad det lutar åt. Jag vet inte. Jag har ingen aning. Jag måste läsa mer. Det vet jag. För jag kommer inte gå dit och bara rösta på någonting utan att ha läst. Men jag är också sådana människor som kommer sitta där dagen innan jag ska gå och bara kolla upp vad allt är. Så jag vet inte än, men... Det är avgörande i alla fall. Och jag kommer gå på magkänslan. Mm. För det ligger liksom, jag har kollat valkompassen och det är liksom 50 nästan. Det är liksom ena eller andra. Så jag kommer bara, jag får köra på ena. För det är liksom, båda ligger nära. Mm. Alltså jag är hyfsat säker på vad jag ska rösta på. Men jag tror att i slutändan så kommer det finns möjlighet att det påverkas just av retoriken som kommer föras nu under hela den här valprocessen. För
det liksom man har sett tidigare valår att ja, men politiker börjar värna nu om att få in folks röster och liksom kasta ut lite lovord och sånt, men också kolla lite tillbaka på vilken politik och retorik har förts under de åren innan 2022. Mm. Vad kan man förvänta sig av de olika partierna och ja, nej, men det som kommer avgöra är väl bara vilka som under det här året kommer bevisa att de matchar mina värderingar, helt enkelt. Är partiernas historia viktig för er? Ja. Ja. Jätte. För det speglar ju lite alltså, vad som kommer hända sen i framtiden. Mm. Så jag tror att även man kan ju tänka att ja, historia i dåtid spelar en stor roll. Det som gäller i framtiden, men man har med sig bagaget. Det finns alltid kvar där, det lever kvar i partiet. Mm. Och det är en viktig grej för mig. Mm. Tror ni att ni hade kunnat liksom bli politiker, alltså partipolitiker? Jag vet inte. Det känns ju ändå lite som att du har det där i dig. Ja, jag tänkte att det alltså, för jag är väldigt, alltså jag är politiskt insatt och intresserad. Men just politiker i ett parti är inte helt säker på nu. Just på grund av att jag också har svårt, som jag vet att många andra ungdomar också har svårt med att göra, är just det att navigera mellan olika sakfrågor. Mm. Att man inte kan stå för allt som ett parti säger. Mm. Så det ja, det finns en möjlighet. Ja. Men just det, då kommer jag också få navigera hur jag hittar mig själv i ett parti. Mm. Men ni har ju löst det väldigt bra. Mm. Du genom din organisation och ni med ert råd. Ja. Åh, gud, tack för att jag får liksom ställa de här frågorna till er. Det har varit så intressant. Och ut med er nu och liksom tvinga era kompisar att rösta. Och det gör ingenting om det blir dålig stämning. Ja. Nej. Vi ska börja prata. Tack underbara ni för att ni kom. Tack för och nu ska vi gå vidare i programmet.